Vi ska nu fortsätta med en del av de här repetitionsuppgifterna. Och då så ska vi kolla på uppgift 4. Då står det så här. Den kinesiska ekonomin har vuxit mycket snabbt under många år, i många fall över 10% per år. Om vi antar en jämn tillväxt på 10% per år, hur lång tid kommer det ta innan den kinesiska ekonomin har vuxit till 10 gånger sin storlek? Så att det vi vet är att ökningen är 10% per år och vi vill alltså veta hur lång tid det tar att den växer till 10 gånger sin storlek. Så att vi vet ju då förändringsfaktorn. Den är 1,10. Och då så ska vi alltså då den kommer växa upp till 10. Så alltså då kommer vi alltså ha vi antar att ekonomin är 10 gånger större efter x år. Och då får vi ekvationen, och här spelar inte startvärdet någon roll, för att vi ska alltså reda på, om jag tar min förändringsfaktor 1,10, hur många år ska jag upphöja den till för att få 10? Så det blir 1,10x är lika med 10. Och för att lösa den här, då är det som förut, logaritmera båda led. Sen så ska jag plocka ner x här med hjälp av logaritmlagen. Då blir det LG 1,10 är LG 10. Och sen delar jag på LG 10 på LG 1,10. Och så räknar jag ut vad x är. Och log 10 det är ju 1 delat på LG 1,10 och då blir det ungefär 24. Svar 24 år. Så, den här uppgiften är från ett gammalt nationellt prov som också jag har lagt på Skolsoft. Det är från 2015. Och den står så här. Vi vet att LG 10, vi ska beräkna 10 upp till minus x om LG x är lika med 0. Och då gör vi så här att vi använder det här. LG x är lika med 0. Räkna ut plan. Räkna ut x. Om vi vet vad x är, då vet vi vad 10 upp till minus x är. LG x är lika med 0. När vi hade LG x är lika med tal, ja, då får vi x om vi tar 10 upphöjt till högerledet, alltså 10 upphöjt till 0. För att det är ju 1 och LG 1 det är ju 0, för vi ska upphöja 10 till 0 för att få 1. Då blir 10 upphöjt till minus x, 10 upphöjt till minus 1, alltså en tiondel. Då ska vi se, vi går tillbaka till dokumentet. Då har vi en hel del uppgifter som är ifrån gamla nationella proven. Och de finns det ju faktiskt inspelningar på. Lösningar till de här. Men jag tar fram nu de här så kan vi ju kolla. Kolla lite på några av de här uppgifterna. Så jag tänkte att vi tittar på den här 9b. LG roten ur x är LG x delat på 2 upphöjt till 2 och sen det delat på LG x genom 2. Och den här uppgiften, vi ska se också vad det stod på den. Det var 1 A-poäng. Då tittar vi på den här då. Roten ur x, det är upphöjt till en halv. Så att den här kan vi skriva som LG x upphöjt till en halv. Den här tvåan kan vi flytta ner med hjälp av logaritmlagen.
lagarna. Lgx delat på 2. Och sen här har vi Lgx delat på 2. Nu så kan vi, här har vi Lgx delat på 2. Här har vi Lgx delat på 2. Då kan vi förkorta bort. Sen kan vi flytta ner den här halvan. Så att vi får en halv gånger Lgx gånger 2. Och då får jag bara Lgx kvar. Och den här har ni ju facit lösningar på också. Så vi kan kolla på här. Nu gick det väldigt snabbt. Ska vi se då. Jag går tillbaka här. Ska vi se. Vi har vi ska se, här hade vi den här med sms. Den kan vi ju ta. Och då så var det att det var en nationella prov matte 2C VT 2015 och det är uppgift 7. Den här var uppgift, jag ska titta nu så vi har koll på numreringen. Den var så mycket som uppgift 9. I repetitionsuppgiften. Så. Då tittar vi på den då. Så då hade vi 1998 och 2012. Så då såg det ut så här. Under 1998 skickades 44 miljoner sms i Sverige. Under 2012 skickades 16 512 miljoner sms. Antag att procentuella ökningen av antal sms har varit lika stor under hela tidsperioden. Och då ska vi beteckna årliga förändringsfaktorn med A. Teckna en ekvation med vars hjälp A kan beräknas. Så. Och här så står det ju, det här är bara, här får man inte inräkna, men vi ska inte lösa ekvationen, vi ska bara teckna en ekvation. Vi har 1998 och sen har vi 2012. Så då har vi förändringsfaktorn, den är A. Och sen antalet år, ja, mellan 98 och 2012, det blir 14. Och vi startade på 44 miljoner och vi slutar på 16 512 miljoner. Så att 44 miljoner gånger en förändringsfaktor A upphöjt till 14, för det är 14 år, det blir lika med 16 512. Så det är vår ekvation, vi behövde inte lösa den. Jag tänkte avsluta med en annan ifrån ett nationellt prov. De här, alla ifrån gamla nationella prov, det finns lösningar i de dokumenten. Jag kommer också att lägga lösningarna på Skolsoft till de här repetitionsuppgifterna till samtliga. Då ska vi se, då har vi så mycket som, där skriver jag 7 år, sen har jag 9, sen har jag 18. Och då, vi går tillbaka till det här dokumentet. Vi ska se det här. Det var 20, uppgift 21, 22. Jag tror att jag tar uppgift. Ska vi se då, har vi har det. Se. Nej, jag tror att, ska vi se, det var lösningsanvisningarna. Då ska vi se. I 22 tittar vi på.
Så det här är NP matte 2C VT 2020. Och det var uppgift 22. Då så tittar vi på den där då. Och vi ska se, i våran så var det uppgift 12. Då ska vi se. Så det var uppgift 12 och det är nationella 22. Givet och sen sökt skriver jag direkt. Då ska vi se, då ska vi kolla på uppgiften. Då står det så här. Ett exemplar av ett känt datorföretags första datormodell såldes under år 2013. I samband med försäljningen kunde man läsa följande i en dagsnotis. Priset för datorn har därmed tusenfaldigats sedan den ursprungligen såldes 1976. Den tillverkades för hand av företagets båda grundare, ledaren Steve Jobs och programmeraren Steve Wozniak, hemma i Jobs garage. Enligt tidningsnotisen såldes datorn år 2013 till ett pris som var 1000 gånger så stort som priset 1976. Anta att procentuella ökningen var lika stor varje år. Beräkna den procentuella prisökningen mellan 76 och 2013 för datorn. Ja. Och det är ju ungefär som den vi kollade på förut när vi ställde upp en ekvation, men vi löste den aldrig. Nu ska vi också ställa upp en ekvation, men vi ska lösa den. Och då så ska vi kolla då på vad vet vi? Jo, vi vet 76, vet vi inte priset, men vi kan kalla det för P. 2013 då var det 1000 gånger så mycket, så det är 1000 gånger P, för det är 1000-faldigas. Och det vi söker då, det är den procentuella ökningen. Så, då så får vi göra ett antagande, för det, den vill vi reda på. Så antag att förändringsfaktorn är X. Förra gången när vi hade förra uppgiften, då sa de förändringsfaktorn är A och vi skulle ställa upp en ekvation. Nu får vi anta det själva att den är då X. Man kan ju anta att den är A eller vad som helst, bara någon variabel. Ekvation. Ja, 76, då sa jag att priset är P. Egentligen så spelar det ingen roll vad jag har för startpris här, för jag vet att det är 1000 gånger mer 2013. Hur många år hade jag? Jo, jag har åren ifrån 76 till 2013. Då har jag 37 år. Och sen så har jag då 1000 gånger P. Nu ser ni att startpriset, det spelar ingen roll för det kommer försvinna. X uppbytt i 37 är lika med 1000. Nu är det en potensekvation att lösa. Och då löser man den genom att man upphöjer X, man upphöjer båda led till en 37-del för att få bort 37 här, så vi bara har x. Så vi tar 1000 upphöjt till en 37-del. Då får vi att x blir ungefär lika. Och sen räknar vi ut det här med graphcalc. Så vi tar 1000 upphöjt till 1 delat på 37. Och då får vi 1,21 ungefär i förändringsfaktorn. Så förändringsfaktor 1,21, det är ju 121%. Och ökningen, ja, nu ska jag skriva 121%. Ökningen då per år, det är ju 121% minus 100%. Alltså blir det då 21%. Så.
då, det var det jag tänkte gå igenom här och sen så lägger jag ut lösningar som sagt. Och så får jag önska lycka till på provet.